119 104. Dit vill vi inte komma igen. Idag, för 76 år sedan, den 27 januari 1945, så befrias äntligen fångarna i Auschwitz-Birkenau. Och Nazityskland, de lider under den här våren stora förluster. Och i början på maj så kapitulerar den ena tyska truppen efter den andra. Andra världskriget är över, i alla fall för Europa. Och vi här i Sverige, vi har uppmärksammat den här dagen sedan 1999 som en nationell minnesdag. Och 2005 så bestämde också FN att det här skulle vara en internationell minnesdag. En dag för förintelsens offer och överlevare. Och vi här i Övik, vi brukar också uppmärksamma den här dagen. Där vi möts på torget och sluter upp i fackeltåg längs Storgatan upp hit till Stadskyrkan. Dock inte i år. Men vi får mötas här i det digitala rummet istället. En dag då vi hedrar minnet av alla som mördades under förintelsen. För de som överlevde och för de som stod upp mot förtryck. Det här är en dag för alla som vill uttrycka sitt stöd för alla människors lika värde. Ja, vad är det för siffra, tänker ni? Det är ju inte antalet som dog under förintelsen. Och inte heller är det antalet på de som överlevde förintelselägren. Nej, det här är ett fångnummer som tillhörde Viktor Frankl, en av de som överlevde fånglägret i Auschwitz. Han har skrivit en bok som har berört mig mycket. Livet måste ha en mening. Och i den boken berättar han naturligtvis sina egna upplevelser av det våld och det förtryck och den förnedring som de utsattes för. Men det handlar om att förstå processerna som sker in i en människa som utsätts för sådant. Han skriver: vi talar inte gärna om våra upplevelser. Den som själv har varit i ett läger behöver ingen förklaring. Och för den som inte har varit det kan vi aldrig förklara hur det såg ut inuti oss och hur det fortfarande ser ut inuti oss. För några veckor sedan så nåddes vi av förfärande tv-bilder från USA. Stormningen av Kapitolium i Washington. Och Kaliforniens före detta guvernör, skådespelaren Arnold Schwarzenegger, uttalar sig några dagar senare och jämför den här stormningen av Kapitolium i USA med kristallnatten 1938. Han säger: när jag växte upp var jag omgiven av förstörda män som söp för att dränka sin skuld över sin medverkan i den mest ondskefulla regimen i historien. Alla var inte fanatiska antisemiter eller nazister. Många följde bara med, steg efter steg längs vägen. Och allt började med lögner. Lögner och åter lögner. Och så intolerans. Därför behöver vi förintelsens minnesdag. Idag så sprider sig begreppet fake news över vår värld. Ifrågasättandet av sanningen. Vi ser att man gärna säger att allt som inte ryms
eller som jag samtycker med, det kan jag ifrågasätta och kalla för fake news. Intolerans för oliktänkande sprider sig runt om vår värld. 119 104. Dit vill vi inte komma igen. Aldrig mer vill vi uppleva det som andra världskriget innebar. Men den förintelse som skedde under andra världskriget är inte första gången i det judiska folkets historia när man har försökt utrota folket. I Gamla testamentet läser vi i Esters bok om hur den unga Ester i fångenskap i dåtidens stormaktsland räddar sitt folk undan förintelse. En ond man har med lögner övertalat kungen att det judiska folket är farligt och det behöver utrotas. Ester, som har fått en position i hovet, ombes att komma judarna till hjälp. Men hon vet att det är med livet som insats som hon skulle gå till kungen och be om hjälp. Ändå så gör hon det. Och i de apokryfiska böckerna finns en grekisk översättning av Esters bok som innehåller också lite mer än det som finns i vår vanliga bibel. Och där finns en bön som Ester ber, och jag läser slutet av den. Gud, du som är starkare än alla, hör de förtvivlades rop. Befria oss ur uslingarnas våld och gör mig fri från min skräck. Ester kände fasa över det som skulle ske. Hon var rädd, både för sitt folks skull men också för sin egen skull. Och ändå så fann hon mod till att våga stå upp för sitt folk. Du och jag behöver också finna det modet när vi ser på en värld och förfasas över det som sägs och det som sker. Vi behöver stå upp för sanning. Vi behöver stå upp för alla människors lika värde. Vi behöver vara med i kampen mot intolerans, mot ras- och religionsdiskriminering. Vi behöver stå upp så vi slipper 119 104. Jag citerar statsminister Stefan Löfven som pratade vid en ljusceremoni vid förintelsens minnesdag 2018 på Raoul Wallenbergs torg i Stockholm. Vänner, idag tände vi ljus för alla de som dog. Alla de som överlevde och kämpar med sorgen och smärtan och vreden än idag. Vi tände ljus för att möta hatet som också finns idag, i vår tid. Vi tände ljus för att kärleken och gemenskapen är alltid större. Vi tände ljus tillsammans och ett efter ett fördriver de mörkret och besegrar hatet. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child, a long way from home, a long way from home.
sometimes I feel like I'm almost gone. Sometimes I feel like I'm almost gone. Sometimes I feel like I'm almost gone. Way up in the heavenly land. Way up in the heavenly land. Sometimes I wish I could fly like a bird. Sometimes I wish that my crying was heard. Sometimes I wish like a cloud in the sky I'd move up to my Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Sometimes I feel like a motherless child. Alone.